Ja, hon är ju välkänd från det här programmet, Gladys Del Pilar, där hon har bland annat varit med som en av dem som ska föryngra sig, vilket hon har gjort. Känd från Ghost nu senast och en värsting till syster och mycket annat. I boken som Gladys Del Pilar har skrivit, Tro, hopp och kärlek, så får man följa två tvillingsystrars historia från början, som är en oerhört stark historia. Och det kanske inte är en självklarhet att de skulle sitta som de gör nu i den här soffan. Det kunde gått lite hur som helst faktiskt där. Gladys och Consuelo, välkomna hit. Tack så mycket. För det är ju en stark historia där ni är namnlösa, bebisar och hemlösa och lämnas på trappen till ett kloster. Och det är ju ett kloster som är väldigt, väldigt strängt och tufft. Vad kommer ni ihåg? Ja, det är ju det första klostret som vi är lämnade på. Där var de ju inte så hemska. Det är det andra klostret som vi flyttas till. Det är där de hemska minnena kommer ifrån. Men det var bara en korg, eller vad var det? Hur lämnades ni? Det vet ja, inte. Vi vet inte. Det är berättat för oss att vi är lämnade på trappen. Och det finns två parallella historier. En att vi är hittade på en soptipp, tagna till ett nunnkloster. Andra är lämnade på trappen. Och omhändertagna. Vad kallades ni för? För det, kan man... ja, det var ju Negra Grande och Negra Chiquita. Inga namn helt enkelt. Nej. Sen kommer ni till kloster nummer två. Hur gamla är ni då? Kring två år. Mellan ett och ett halvt, två år. Vad kommer du ihåg, Consuelo, från den tiden? Vad jag kommer ihåg från den tiden, det är ju... inte själva flytten kommer inte jag ihåg. Utan det är ju tiden när vi är i det andra klostret som jag kommer ihåg. Sen är det ju lite blört eftersom man inte vet exakt hur gammal man är. Men ni var två små tjejer som kommer dit. Ja. Och det var jättetufft, förstår man ju. Berätta vad du minns med dina bilder. Nej, men jag minns ju den tiden, som sagt var då, att vi hängde ihop som ler och långarm. För ni hade ju varandra. Ja, jag hade ju armkrok. Ja, alltid var och jämt. Ja. Men sen var det var ju framförallt väldigt kärlekslöst med nunnor som hade en stor grupp barn att ansvara för. Och inte alls kunde ty sig till dem, utan de gjorde sin plikt och hade då efter också straff. Ordningar för att vad fick man för straff? Nej, det var ju för små förseelser. Men det, kissar man på sig så fick man getingstick. Getingstick? Ja, man fick stå och vänta vackert på toaletten och tills nunnan hade hämtat ett stort geting tillräckligt för att kunna sticka i benen för att kissa på sig. Men då hade gått sin runda först då. Och det här vet vi inte hur gamla vi är, men det var en del av proceduren. För genom den här boken som du har skrivit så är det så att det här sitter kvar, förstår man. Ja, det gör det. Det är ju... det gör det, och det är ju bearbetat. Vissa grejer har ju präglat den och kan ju komma tillbaks. Eller att det är någonting som trycks. Och för mig är det mörkrädslan. Är det. Och även det här med att... jag var en ganska rädd och lite tillbakadragen därför att jag ville inte få stryk. Så att det märker jag. Så du hittade din strategi, som har följt dig lite grann genom precis, livet. Exakt. Men var kommer mörkerkänslan ifrån? Rädslan ifrån? Ja, för min, det var också en av straffmetoderna. Jag hade då bajsat på mig. Lite klistigt. och det var till matkön då blev jag då tvättad och inslängd i ett mörkt garderob, kolsvart. Och så låste man? Så låste man, och man tappar ju all begrepp om tid och rum. Kan vara där 5 minuter, en timme, en halv dag, jag har ingen aning. Men att vara där och sen veta att det är fullt med insekter, det är någonting som är väldigt jobbigt, insekter också. Fullt med insekter och jag har ingen som helst begrepp. Det är... och om man kommer till något rum eller om ljuset går i ett trapphus och det blir kolsvart, då kommer det där tillbaka. Och det är inte att jag tror att det står någon där, utan det är bara mörkret. Det är det. Sen är det ju parallellt med det, så finns det en, som man har förstått på båda er två, en väldigt godhjärtad person i Sverige. Er mamma, Inga. Vår ängel utan vingar. Som lever själv, diakonissa, som vill ha barn. Och vill ett, tänker hon sig då. Koreansk pojke väntar hon på. Ja, och ni, får ni besked om att det är en som ska få åka sen när det kommer till er? Ja, det är inte vad jag minns, men det är vad du minns. Ja. Nej, men att, jag var väl den som sagt var, kunde säga från lite mer. Och då kan de ju säga att det är bara en som får åka med er.
Och det är bara en de vill ha. Så att, för då visste ni att ni skulle bli adopterade? Ja, efter en lång historia så skulle en få åka i alla fall. Då. Mm. Mm. Kommer ni ihåg eller någonting? Det minns jag inte alls. Nej. Vad minns du av det då? Nej, men det var ju en del. Jag sög på fingrarna. Det var ju inte heller så uppskattat. Så att för att få mig att sluta så tog man ju till alla möjliga knep. Och där bland annat säga att jag inte skulle få åka om jag inte slutade. Och då skulle ju ni inte ha varandras trygghet. Sånt biter ju. Ja, det gör det. Barn och liksom skiljas från det som egentligen... Det är varandras trygghet. Ja. Mm. Och så. Men mamma Inga fick reda på att ni var två. Ja. Och sa, det är klart att jag ska ta två. Ja. På ett mycket kort varsel var det. Kommer ni ihåg det ögonblicket när? Jag minns inte att nu ska ni bli att vi skulle få en mamma. Ja, de visade kort. Ja, gjorde de på barnhemmet. De visade kort och det minns jag ju. Jag fick se en bild på henne och Lena och hennes fostersyster. När vi visar den här bilden på barnhemmet som också finns i din bok, Gladys. Mm. Vad väcker det för minnen? Har ni minnen som bara bubblar upp när ni ser det? Det är ju inga trevliga minnen som kommer upp. Och det är inget trevligt hus heller när man tittar på det. Så att det huset säger lite hur vi hade det, tycker jag. Ja. Och du, Consuelo, har varit tillbaka. Men då var inte barnhemmet kvar, va? Nej, det var ju mer ett huvudkontor för barnhemsregi, så att säga, ute i landet. Så att jag var tillbaka dit och tillsammans med då ungdomspastorn i Örebro. Mm. För vi var dit bjudna att sjunga på en tältkampanj. Mm. Och då sa vi att vi tar oss den tiden, 6 timmar, och åker upp till Lambato. Då. Mm. Och då kom vi till barnhemmet då, och även skolan. Mm. Och tidens tand hade ju verkligen inte bitit så mycket, utan allt stod stilla. Och såg ut egentligen så. Som fick du sådana här tankar, det här jag kunde ha levt mitt liv här istället? Ja, just på vägen dit så fick man ju se det livet som fanns där. Och då tänkte man att det kunde ha varit en av de här. Mm. Och känner så otrolig tacksamhet att man har fått möjlighet till ett annat liv. Mm. Sen åker ni hela vägen över till Sverige. Mm. Vad händer på... Är det Arlanda ni kommer till? Ja, det är Arlanda. Jag är ganska medtagen. För det visar sig att vi är så undernärda. Så att vi är fullt med mask och uppsvullna magar. Och så där. Så att jag är lite mer medtagen än vad du är. Du är lite piggare än vad jag är. Så att jag blir inburen. Så att jag har bara fragment. Men jag vet ju det... Du kan ju berätta den fotocellsdörren där som... Ja, det är väldigt fascinerad av att de öppnar sig själva liksom. Ja. Du gick fram och tillbaka. Ja, någon som skojar. Ja, precis. Vad är det för trolldom? Ja. Och där ser man en bild på er två. För det är två väldigt livliga, tuffa tjejer på sätt och vis. Ja, både och. Alltså, det blir i olika situationer. Mm. Men just ni det här, var vana vid att... Ja, och det handlar om överlevnad. Mm. Är det ju. Att liksom, är man inte först, då får man heller inte mest mat. Nej, så att det är lite sådana saker som vi kom med till Örebro och hade ju det här barnhemsbarnstakterna. Beteendet. Ja, liksom. Ja visst. Chockade omgivningen med charm och med förskräckelse. Den här som tyvärr inte finns längre är mamma. Hon verkar ju ha varit det bästa som kunde hända er. Verkligen. Hur skulle ni beskriva henne när ni kom dit? Vad var det för miljö ni kom till? Kärlek. Ja. Varm kärlek. Mm. Kärlek, tålamod, visdom, guidning. Mm. Kunde verkligen stå ut med oss. Ja, men hon stöttade oss genom allt. Hon stod upp för oss också. Verkligen. För att, som sagt, vi var ju en sevärdighet på Bäckasingatan och Örebro. Första svarta flickorna. Ja. För ingen hade sett något liknande. Nej, det fanns någon liten tjej från Sri Lanka där. För hon kom lite senare. Ja, det gjorde hon senare. Men, och det var ju två vildbattingar som mamma hade. Men hon bestämde, ni har ju fått reda på senare vad jag förstår genom DNA-test att ni är enäggstvillingar. Ja, men det visste vi. Det visste bara, ju ni. Ja. Vi ville bara liksom få det bekräftat. Att jag bara, vi är nog enäggstvillingar. Men mamma hade en speciell filosofi att ni skulle inte gå i samma klass. Nej. Ni skulle få vila från varandra lite. Ja, och jag tycker det är bra. Jag skulle tipsa det till andra tvillingföräldrar. För att det är ju så lätt att man blir en. Mm. Man blir en, det ska en lapp, det ska allting är ett. Tvillingarna ett. Blir tvillingarna, precis. Mm. Så att det är ett tips till tvillingföräldrar. Var sina klasser. Mm. Mm. Du stannar kvar längre i Örebro för du får barn. Ja. Och då har ni redan byggt upp en
För ni sjunger ihop och ni syns och hörs. Mm. För ser man ut som ni gör, då kan man nämligen sjunga, tänkte vi. Och dansa, ja, eller hur var det så? Jo, så var det ju. Men den förutfattade meningen stämde ju med oss. Det finns andra som det inte har stämt för som tycker det är jobbigt. För det blev er passion att sjunga. Och ni sjöng mycket tillsammans. Ja. Och sen så åker du ut till Stockholm. Mm. Men måste titta innan ni lämnar. Ni väckte ju uppmärksamhet för att ni sjöng. Och kallades, ja, vi kan titta på den här bilden. För jag tror det är Örebro-Kuriren. Jaha, som, just det. Ja. Så just där skulle man nog inte skriva idag, va? Nej, det hade ju inte varit tillåtet. Nej. Vad är det här? Berätta vilket sammanhang det här är. Det här är ett sammanhang. Det är i Stockholm och det är en intervju Berzelii som... Park. Det var då hade ni lämnat. Nej, jag bodde fortfarande. Jag hade nämligen 93 så jobbade jag med Stonebridge då, som vi också har jobbat med. Och jag fick då en hit i England. Sire Day heter den tillsammans med Niklas Vindahl då, Nick Nice och Stonebridge. Och i samband med det så hade jag hittat 35 på Billboard. Och då vill man göra en intervju. Och höra lite grann. Mina tankar gick och förhoppningar och sånt där. Och där då så tog den här bilden bruna bönor som idag hade blivit. Hade ju inte varit med alls. Nej. Men du är så, förstår man ju, du är nästan, du har liksom en idé om att jag ska upp på de där stora scenerna. Jajamän. Och jag ger mig inte. Nej, nej, nej. Och det gjorde du inte. Nej, jag gjorde inte det. Men det är ju inte helt, helt friktionsfritt. Nej. Det är ju mycket tårar och negativa tankar. Och, vad har du för negativa tankar när du slåss där i Stockholm? Ja, men det var ju det att det inte var tillräckligt bra eller inte ditt duga och när alla andra var bättre. Och, men sen någonstans inne så var nej, du är tillräckligt. Och, alltså, den kampen hela tiden att jämföra sig själv med alla andra som höll på och sådär. Och när du sen får ett enormt genomslag med Afrodite, då skriver du i boken om att det blev också problem. Det blev ju det. Det blev ju mina inre, alltså hela ryggsäcken kom ju liksom som en enda skopa av det som han har burit på. Och vad var det då, skulle jag säga? Nej, och det var ju den här att jag inte var lika bra som dem. Och hur trädde det, menar du? Nej, det trädde som att jag höll mig undan, jag liksom hade låg profil och lät mig ställas åt sidan. Och så. Och det var en jobbig tid som jag liksom fick ta mig igenom och börja se från en annan vinkel. Och så där. Så fick vi, sen är det ju också i en gruppdynamik när det händer plötsliga saker. Det händer ju också saker i en grupp när det blir så. Och det tog vi oss igenom. Ja, hur gjorde ni det? Vi gick på gruppterapi. Ja. Det är tufft gjort, det är tycker det. Jag. Och liksom möta allt det här. Men idag så är vi ju varandras stöttepelare i mångt och mycket. Jag har vunnit två fantastiska väninnor. När du och jag pratades vid så sa du att Gladys är en av de absolut viktigaste personerna i ditt liv. Ni sitter verkligen ihop. Men det är en baksida av att vara en tvilling. För man blir alltid jämförd. Ja, ofrivilligt. Och dessutom har ju ni båda valt samma typ av karriär. Hur skulle du förklara det? För att nu är ju Gladys väldigt sådär välkänd. Ja, men absolut. Min lycka är hennes lycka så. Men baksidan är ju den att när man är två så blir man ju tagen som en. Ja. Och att man hela tiden får tala om att nej, det är inte jag, det är syran. Nej, det är inte jag, det är syran. Det är inte jag, det är syran. Hur känns det då? Nej, men stundtals har det varit väldigt jobbigt. Och också att jag har ju känt det på mitt ansvar att inte göra bort henne. För att de har tagit mig som henne. Så att det liksom var trevlig, för att det är, förmodligen är hon det mot dem. Så att det inte blir... Men har det funnits konkurrens mellan er? För att ni har ju valt ett yrke där... Du berättade ju hur det var i gruppen Afrodite. Men sen har ni två också det här förhållandet som ni har så tajt och ändå jämförs. Ja, alltså vi är ju syskon, precis som i alla syskonfamiljer så finns det väl alltid en dragkamp. Det skulle vara ljug och inte säga det. Så självklart har det funnits det, men det är inte heller en total missundsamhet. Utan det finns väl en önskan. Du önskar att det flyter på för dig. Självklart. Så att hade man ju önskat att man kunde ha gjort saker kanske mer tillsammans. Det har ju varit min sorg att man inte liksom har utvecklat. För det var så ni började väldigt mycket. Så. Men det ska ni snart göra, nämligen, vilket är väldigt roligt. Och det är en låt som du har skrivit. Ja.
Som handlar mycket om... om oss på den resan. Mm, mm. Att vi är starka. Vad betyder Consuelo för dig? Ja, hon är ju min andra hälft. Ja. Utan henne är ju halv. Mm. Så är det. Mm. Så att det är verkligen det här både och. Ja. Jo, man är ju jättenära. Och det är bara en tvilling som förstår det, tror jag. Samtidigt som man är vissa avseende väldigt långt bort. Mm. Men man kan inte leva utan det. Liksom. Mm. Det är ett speciellt förhållande som inte någon kan sätta sig in i, tror jag, som inte är tvilling. Det som du har också försökt att söka ditt ursprung. Det gjorde vi tillsammans. Ja, eller jag, ja. Du åkte i ett, med spårlöst. Jag har spårlöst, jag har försökt 3 varv faktiskt. Ja. Men det har ju... Och sen varit... har ni gjort det tillsammans. Ja, ja. Precis. Mm. För att du såg att den där reklamen, ska vi inte, ska vi inte lämna DNA? Ja. Och så gjorde vi det. Så lämnade vi då varsitt paket för jag tänkte... Det kunde väckta. Och så kom det då densamma. Mm. Och vi fick ju kontakt med en tjej, kvinna, Monica, som vi är så glada för. Ja. Vad berätta? En sexmänning visade sig att hon är. Och flyttat då till Göteborg från Kuba på grund av kärlek. Så att hade det inte varit att hon hade träffat kärleken så hade vi kanske inte fått samma träff. För att jag googlade ju upp henne och skrev då ett brev att jag förstår att du också är intresserad av att få lite kontakt i och med att du har gjort samma sak som oss. Är du adopterad? Nej, utan det här DNA. Ja, det är att hon har sökt sitt ursprung. Precis, vi bygger att många gör samma sak. Så då fick vi då... Och hon var ju jätteglad. Och så träffades vi i Stockholm. Och det var ju också, det är en ganska härlig klick. Ja, liksom. Alltså, den, alltså, vi bara, är det sant? Är det sant? Alla tre bara, ja men gud, vi har en släkt. Vi är ju släktingar, ja. Men det här var ju liksom, det finns ett blodsband förutom det, oss. Ja. Liksom. Vad har det haft för betydelse? Det kanske är självklart för många som har det. Men för det som hamnade där... Ja. Man har ju nyfikenhet då. Jag tror att än mer när man får barn så börjar man titta på... I och med att man vet den man har fått barn med så kan man se att det finns vissa likheter hos barnen. Och då tänker man, okej, jag ser ju min man då i barnen. Hur skulle jag se ut i förhållande till mina föräldrar? Vem skulle jag vara lik? Så att de frågeställningarna kommer då i samband med att man själv fick barn. Och då får ni spegla er i varandra. Vi ser ju våra barn i varandra. Ja, och en del tror att jag är mamma. Och det är inte konstigt till varandras barn. Det är inte de är ju halvsyskon. Det är genetiskt. Men just det här också under tonåren när alla börjar säga jag är så lik min moster, jag är så lik min mormor. Eller sådär. Och vi bara, hur ser våra band ut? Vad skulle ni säga är den främsta anledningen till att det har gått så bra för er? För jag menar... Det kan ju, hamnar man på en trappa till ett kloster och sen den här hemska behandlingen som man kan läsa om också i boken. Varför har det gått så bra för er båda två? Nej, men jag tror faktiskt att det finns ett Guds finger med det här. Det tror jag. Som har burit oss igenom mycket. Absolut. För ni har haft er tro. Ja. Genom inga mycket, eller hade ni... Nej, så att hennes liv. Ja. Det förstärktes ju mer. Tron har nog kommit med... Egentligen från början. Ja, för att jag har alltid, finns inte en dag jag inte trott. Och med tanke på det enda vi har vuxit upp i, ganska hård gud, kärlekslös gud. Så skulle man ju kunna ha valt bort honom. Men det har aldrig varit ett alternativ att välja bort Gud. För att någonstans genom allt, även det, där Gud inte var någon snäll, så har han ändå funnits som en god gud här. Och det har varit alltid, i alla fall det som har burit mig och tagit fram genom allt, så att säga. För det är ju inte, friktionsfritt att vara kristen. Nej, utan, men man vet vad man håller i, det man tror. Precis. Berätta om den här sången som du har skrivit som vi ska få höra. Ja, den heter ju Two of a Kind. Ja. Och liksom speglar ju det här med att det är många som ser oss som en. Mm. Och då har jag lekt lite med orden. Two of a kind, together, we won the struggle, forever. Så att det är liksom lite sådana här lite olekning just om att det är vi två. Men vi är ändå en individ, alltså varsin individ. Men att vi kämpar tillsammans, vi går igenom battles och vi... Men ändå i slutändan så är det vi två. Det är vi två som håller ihop, oavsett. Det ska bli häftigt att få höra det. Får jag bara fråga, för en sak man förknippar dig mycket med är ju mat. Jag förstod att det kommer från mamma också, eller? Ja, precis. Och tanken från början var att det skulle bli en kokbok. Ja, jag vet. Och så blev det något helt annat. Är du lika intresserad? Ja, och det är det som är... Jag menar, jag har exakt samma passion, önskan och vilja egentligen. Det är bara det att man får inte samma möjlighet då. Nej. I och med... Och det är väl också tvillingens dilemma att om man inte gör det tillsammans som man gör det före så blir någonstans, jaha, ska du också göra det avundsjuk eller? Mm. Nej, men förstår du, man får den stämpeln och blir, nej men förlåt, jag är tvilling, jag älskar samma saker. Så liksom. Mm.
Så när ni träffas är det mat? Ja, ja, ja. Och så. Jag får kanske ont i programmet här. Hörrni, alldeles strax så ska vi få höra låten som kommer ut som en singel. Yes. Mm. Spännande. Tack för att ni kom. Tack. Och Gladys, din bok heter Tro, hopp och kärlek. Alldeles strax, lyssna på de här två.